Questo commentario. Che hanno un tocco del settore. Hey, ho per movimento Santa Vesta. Miglior Rosa Fria. Poi la prima cosa fa. Rinde te, io posso fare. Sen har vi då kommande där borta i vad är för påbåkare som har tagit hand om andra platsen då. Men det är Norrbaggen där framme. Vilket påtåg han har med sin 15 meter. Och det är Erik Tarpila och den fina folken kommer då. Han kommer att få fram och sin förra år och blivit stående. Men det är Norrbaggen då, 903, fortfarande lite. Rutetecken, de kommer. Den är 1500, den var inte att läcka med. Vilket påslag han har där borta. Och fjärde där har vi 906. Det är tur att gå hem till det. Sen har vi Per Norrman, det är väl Järle Löfve utom Boxberg. Och sista platsen med Boxbergen. Rycker på här framme, men det är fan jobbat, bra avåkat hela förstgången. Det är ju den framfart, de har gett upp hela förstgången med popparna. Vi ser då, kan det bli en riktig fight här då, när de står på slutvarven? Häggen då, fortfarande i ledningen, nu är det 1500. Jämte framfart. Tredje platsen, här har vi startat med 904, Erik Tarpila. Det är alltid efter Rune Tegen då som håller i greppet. Och så fiffrar han upp i trycket där borta på ändå framme. Och så kommer Rune Tegen sådana grejer där. Den där gruppen, han kan bli en sån här rappa bort back. Det här är sjukvängare då. Rune Tegen från Sverige som slår i den. Och vi har på andra platsen 905 Benny Falman från Kinda. En bit efter ner på tredje platsen. Där kommer på in 904. Erik Tarkula på fjärde platsen kommer på in 906. Fight över mållinjen.